exempel på fraser man kan använda när man skriver ett brev på B-kursen för SFI. Informellt brev, kurs B. Ett informellt brev är ett brev till någon som du känner, till exempel en kompis eller en släkting. Ett exempel på ett informellt brev. Hejsan Anna! Stockholm den 10 mars 2018. Hur mår du? Jag mår bara bra. Jag brukar jobba på H&M-lagret på vardagarna från klockan 8 till 16.00. När jag har fritid brukar jag träna på gym eller måla tavlor. På lördagar umgås jag med mina kompisar. Vi brukar gå på restaurang. Igår åkte jag till Stockholm och köpte kläder. Imorgon ska jag gå på bio med min mamma. Vad gör du nu för tiden? Ha det så bra. Kram från Sofia. Här är exempel på en hälsningsfras. Här är ett exempel på hur man skriver ort och datum i högra hörnet. Här är ett exempel på hur man kan skriva inledning. Här är ett exempel på vad man kan berätta i brevet. Och här berättar Sofia om vad hon gör på vardagar. Här är ett annat exempel på vad man kan berätta i ett brev. Och här berättar Sofia vad hon gör på sin fritid. Hon berättar både vad hon brukar göra och vad hon gör på lördagar. Det är hennes fritid. Och hon fortsätter att berätta om vad hon gjorde igår. Vad gjorde hon igår? Hon berättar också vad hon ska göra imorgon. Vad ska hon göra imorgon? I ett brev så är det trevligt att skriva en fråga till den man skriver. En avslutningsfråga. Så att man kanske får ett svar på sitt brev. Och här är ett exempel på en avslutningsfråga. Ett brev måste också ha en avslutning. Och det här är ett exempel på en avslutning. I ett brev så skriver man en avslutningshälsning. Och det här är ett exempel på det. Och eftersom det är ett informellt brev så kan man skriva kram. Så ett brev, ett informellt brev, ett enkelt informellt brev ska ha en hälsningsfras, ort och datum, en inledning, ett innehåll man berättar om olika saker, vardagar, fritid, igår, imorgon, vad man gör och brukar göra. En avslutningsfråga är trevligt. En avslutning och en avslutningshälsning. Det är ett bra informellt brev. Ett brev kan man skriva på olika sätt. Man kan använda sig av olika fraser. Här kommer nu många exempel på olika fraser. Lär dig dem så har du många att välja på när du ska skriva ett brev.
Hur kan du skriva ort och datum? Du kan skriva längst upp i högra hörnet Eskilstuna 2018-03-09 eller Eskilstuna den 9 mars 2018 eller Eskilstuna 9 mars 18. Här är exempel på hur du kan skriva ort och datum. Hur kan du skriva en hälsningsfras? Du kan skriva till exempel hej eller hejsan eller hej min vän. Den som är hejsan och den här hej min vän fungerar i informella brev. Hej fungerar i alla typer av brev. Hur kan du skriva en inledning? Du kan skriva hur mår du? Jag mår bara bra. Eller hur är det med dig? Allt är bra med mig. Eller det var länge sedan vi sågs. Jag hoppas att allt är bra med dig och din familj. Hur kan du skriva för att berätta vad du gör på vardagarna? Du kan skriva på vardagarna brukar jag jobba på eller i och sen en plats eller tid. Till exempel, på vardagarna brukar jag jobba på SFI. På vardagarna brukar jag jobba i skolan mellan 9 och 12. Eller jag brukar studera på och sen en plats på vardagarna. Till exempel, jag brukar studera på SFI på vardagarna. Jag brukar studera på Kunskapskompaniet på vardagarna. Eller på vardagarna brukar jag studera på SFI. På vardagarna brukar jag studera på Kunskapskompaniet. Om du börjar med tiden på vardagarna så måste du komma ihåg att verbet kommer efter och sen subjekt. Tid, verb, subjekt. Men om du börjar med subjekt så kommer ju verbet efter och andra verbet. Och sen plats och alltihopa. Tid. Hur kan du skriva för att berätta vad du gör på fritiden? Du kan skriva. På fritiden brukar jag, sen infinitiv verb. Till exempel, på fritiden brukar jag spela fotboll. Det är infinitiv på verbet. På fritiden brukar jag träna. Eller, när jag har fritid brukar jag spela fotboll. Spela är infinitiv. När jag har fritid brukar jag träna. Eller, på min fritid brukar jag spela fotboll. Eller träna. Eller, ibland spelar jag fotboll. Ibland tränar jag. Här ska det vara presensverb. När du börjar med ibland, presensverb. På min fritid brukar jag. Vi har första verbet, sen infinitiv. Och här också tid. Och då kommer verbet och sen subjekt. När jag har fritid också tid, första verbet, subjekt,
infinitivverb. Lär dig de här olika fraserna utan till, så har du många exempel att välja på när du skriver ditt brev. Hur kan du skriva för att berätta vad du gjorde igår, eller i förrgår, eller förra veckan, preteritum? Du kan skriva igår, sen preteritumverb och jag. Igår läste jag böcker. Eller jag, preteritumverb, igår. Eller förra veckan, eller förra året, eller vad man nu skriver om. Jag gymmade igår. Jag åkte till Stockholm igår. Hur kan du skriva för att berätta vad du ska göra imorgon, eller nästa vecka, eller någon gång i framtiden? Du kan skriva jag ska och infinitivverb imorgon, eller nästa vecka, eller nästa år, eller nästa månad. Jag ska åka till Mallorca imorgon. Jag ska gå på bio imorgon. Eller imorgon, eller nästa vecka, eller någon gång i framtiden ska jag åka till Mallorca? Infinitiv verb efter. Börja med subjekt, första verb, infinitiv verb. Börja med tid, första verb, subjekt. Och infinitiv verb. Hur kan du skriva en avslutande fråga? Du kan skriva, vad gör du nu för tiden? Eller, hur går det med ditt jobb? Eller, hur går det med dina studier? Eller, när kan vi ses, tror du? Det är trevligt att avsluta med en fråga, så kanske man får ett svar på brevet. Hur kan du skriva en avslutning? Du kan skriva, ha det så bra, hoppas att vi ses snart. Eller, önskar dig allt gott. Exempel på avslutning. Det finns många, många fler. Men lär dig de här, så har du två att välja på. Hur kan du skriva en avslutningshälsning? Du kan skriva hälsningar och ditt namn, eller kram från och ditt namn, eller med vänliga hälsningar och ditt namn. Här är olika sätt att skriva avslutningshälsning. Lär dig de här, så har du tre stycken att välja på. Lycka till med ditt brev!